som för inbyt bara hoppas. Har du något att sälja? Jag kan göra det. Jag vill sälja. Därför har vi mina poler. De som säljer. Erik kör på det. Tyget har vi riktat ringar här med tuschpennor som förklarar elektronskalen. Här har Sofie skrivit med och Nanna skrivit med en tuschpenna. Och här har vi de gröna här häftstiften, det är valenselektronerna, och de blåa häftstiften är de vanliga elektronerna. Bokstäverna har vi sågat med hastens fina sågar, frigolitsågar, och de är gjorda i frigolit. Det här är kärnan. Här finns de röda protonerna, vita neutronerna. Så finns det också elektroner. Alla de här är elementarpartiklar. Inne i varje ruta så är det då en bild av atomerna. De tre här så, har ämnena olika antal skal. De här har ett skal och här borta har de tre skal. Det beror på att när första skalet blir fyllt, då får jag skal till. Där. Och i första skalet får plats två stycken elektroner. Sen så i nästa får plats åtta. Där den här, då blir den här plusladdad. Och eftersom då blir den fler protoner än elektroner. Och den här samtidigt, den blir minusladdad eftersom det blir fler elektroner än protoner. Ja, det här är natrium och den har en elektron i sitt yttersta skal då. Och här borta är klor. Den är då 7 elektroner i sitt yttersta skal. Och då fattas det en elektron för att skalet ska bli fullt då. Och då kan de alltså reagera så att klor får fullt i sitt yttersta skal. Det här är argon. Och det är en ganska stor atom. Det finns ännu större, men i vårt lilla system så är det större. Och den här kan då lättare falla sönder. Och då bildas det strålning.